En del applikationer kräver kommunikation med högsta möjliga hastighet. I andra applikationer är det viktigare med en stabil uppkoppling. Medan vissa applikationer kräver både hastighet och pålitlighet. Med vår tjänst Modern Bonding behöver du faktiskt inte kompromissa. Med Modern Bonding kan du använda två eller flera operatörer parallellt. Det här ger fler uppkopplingsvägar och det resulterar i ökad hastighet och ökad trygghet. Tjänsten Modern Bonding kan användas med en eller flera 3G eller 4G-routrar och den kan också användas med fasta uppkopplingar. Att komma igång med Modern Bonding är ganska enkelt. Som första steg så beställer du tjänsten av oss. Som steg 2 installerar du en mjukvara i din router och som steg nummer 3 kopplar du upp dig mot vår server och kan njuta utav säker och snabb uppkoppling. Med Modern Bonding så får du en helt transparent uppkoppling där data överförs utan att du behöver fundera över vilken operatör som för stunden används. Med Modern Bonding får du en automatisk lastbalansering, det vill säga man använder den för stunden snabbaste operatören. Och med Modern Bonding får du både säkrare och snabbare överföringar och du behöver inte fundera över om en operatör för tillfället har problem i sitt nät. Så vad väntar du på? Hör av dig till oss på 08 659 4300 eller titta på vår hemsida www.induo.com.